Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Ja, idag blir Shadowfight 3 som ni ser. Men det, om ni undrar varför, är för jag ska besöka Glitched Marcus, en boss som verkar vara insane galen. Vi får se om han verkligen är galen. Ja. Kom igen, Glitched Marcus, nu vill jag att du låter mig vinna. Åh, snälla, du är bäst i världen då. Inte riktigt bäst du är, men du är jävligt bra. Jag älskar dig då. Jag älskar dig. Låt mig vinna. Alltså, det här gör jag här för varje gång. Så ja. Sen upp. Så. Jag tänkte vara den svagaste. Vart den svaga punkten är på honom. Som är bra att slå på. Da, bra, bättre. Da, bra gjort av dig. Jag duckar, du lär dig. Egentligen gör det inte det faktiskt. Ja. Jo, det gör det. Eller gör han? Det får vi se. Ja, du lär dig ju riktigt mycket om du låter mig vinna. Bara. Kasta svärdet nu. Kasta svärdet. Så. Så det är det. Det var väl enkelt. Au. När vi kommer till Possessed Emperor. Jag har ingen aning om vad jag kommer ha för vapen för grej. Nej, det har inte ens ni någon aning om. Nej. Lol. Och i alla videos kommer jag inte prata. Jag kan inte. Det är det som jag inte kan prata i. En del Shadowfight 3-video, sen kanske när jag kör någon duell eller något. Shit. Kasta! Har vi lite kastfight? Fan. Okej, det var din tur. Oh. Klia näsa. Critical hit. Bra. Jag behöver inte göra den hela. Den gör. Nej. Så. Det var bra. Fan, jag missade. Shit, jag är stunnad. Hej då. Den här grymma. Hej då, grymma världen. Ja. Det behöver inte stå så där bara för du vill. Än du. Ah, man har ju typ som Victory Process. När man vinner Elon. Sen när man vinner helt också. Da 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 da. Ba. Da da. Så. Du får kasta nu om du vill. Alltså bara om du vill. Du behöver inte. Så. Jag är med dig och sen kommer du hit. Sen drar du härifrån. Sen kastar jag kniv på dig och träffar. Eller inte, och sen får du svärd i magen. Sen. Hej då. Fan. Och sen hej då. Så. Mycket bra kämpat. Ja. Den här ronden, det var bra kämpat med. Ja, okej. Hur då? Oh. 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 Oh.
Ja, bra taktik. Ja, det här är ett bra taktik faktiskt. Ja. Kommer du? Så. Inte critical hit, men ändå. La la la. Ja, det där var dåligt. Så uppåt är bättre än den. Okej, då är det där tror jag. Vart startat. Han gör alltid det. Det vet jag redan. Men. Varför glitchen Marcus? Sluta blocka! Aj. Ja, jag kommer förlora den här runden, men jag måste få upp mer skuggenergi. Kommer jag klara det? Jag har ingen aning. Oh, lite när han slog mig där. Okej, sex. Alltså, snälla, låt mig vinna sista ronden. Glitchet Marcus versus Deadshot. Ah. Det var lite märkligt. Att han hamnade bakom mig sen och alltså, han puff hamnade bakom mig och så, ja. Ah, hej! Ha! I have the force from Star Wars. Nej. Sluta. Ja, jag vann. Deadshot är bra. Respektera det bara, Glitcher Marcus. Så blir ordnar allt sig. Level 9. 5 gems, en lite pengar. Okej, ja det är dubbelsvärde, det blev uppgraderat till mig. Oh, fuck you. Jag har ändå en annan grej som är bättre faktiskt. Oh. Jag fick inte en pås väl, ja. Nej, det var. He's awake. Can he come with us? We'll use him. Yo, now I have freedom, but my army is still imprisoned, and I'm going to release them, bro. Even if I must go back into the cycle again. Måste jag besegra honom igen då? Helvete. He wouldn't go with us anyway, and we must go now. The cycle that held us with Marcus is no longer active. Oh, fattar inte riktigt. Det här med cycle. Vi ska göra lite grej bara. Vi tar den här nu. Ghost tablet. Så. Ja. Känn den här. Sen den här. Ja. Nu får väl det vara slut för den här videon. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan har gjort det. Och glöm inte att skriva till kommentarsfältet. Och tumme upp om ni gillade det. Så ses vi i nästa video. Goodbye!